Jävlar. Aj, han har skjutit varandra. Tar den upp igen. Thank you. Oh, perfekt. Nej. Va? Jaha, ja, det var där. Han har skjutit mig på tid. Sorry. Förlåt, är jag i vägen för dig? Ja, snarare. Där ser vi, ja. Jävlar, kör vi ner de mularna. Lycka till. Han är inne och shoppar ett vapen nu. Så? Mm. Ja, men lyfta. Det är de skummaste tjejerna här till. Reconnect controller, vad fan? Going down, bitch! Going down! Ställ upp kameran! Klarar du? Jag är vid liv, ja. Men? Men jag är några kilometer under vattenytan. You are a fucking new... What? Skulle... Jag fick nästan en smäll direkt. Skulle... Du kan... Vad säger man när du spelar? Du spelar inte bra. Kör bald move här nu. Aaaaaah! What? Ser du? Det såg bara ut som det studsade på mark. Han högg av med vingen. Nej. Jag undrar vad man skickar. Lugna ner dig nu, kvinna. Troligt. Varför väntar du mig, eller? Jag väntar här. Nej! Jag kan. Jävla tur. Lugna ner dig. Ja, 1, 2, 3. Nej, han går rätt på långt. Lel. Fööööööt. Är detta fixat? Nej. Jag kan fixa dig. Ja, kolla! Ah, vet du vad jag glömde? Ja. Lägga in mina pengar på banken. Nej, sluta. Varför fått en... Sömn. Vad fan, han försvann i kulen. Skrev du något snuskigt? Va? Åh, du dödade mig. Ja. What the fuck, man? Ah, nej, oh, det var närmare. Ska jag flytta mig först? Uh-oh. Jappa! Nej, jag tappade släppet! Jag har flyttat mig. Ah, min kul är bara lösa nu och som... Nu. Du? Ja. Okej. Sätter du den bakom? Ja.
This is gonna be awesome! Nu kommer tåget också. What? Yep. Yeah, I'm out of here, dude. Kommer du att ta mig? Försök. Vänta, stanna. Åh, du blev skjuten i röven. Vad i helvete? Åh, jag klarar mig. Åh, jag gjorde det. Uh-oh. Jesus. Jag fick 5 avspänn. Ja, det har ju kört någon stealth upptaget. Fuck, man. Go, man. Uh-oh. Åh, oh, dugus. Oh, pengar. Vad är det här? Tack, alltså. Jag ser Jesus! What the fuck? Oh, aj! Oh, aj! The fuck? Ser du? Nej, tyvärr. Hände något ett. Det är en person som kör av mig, sen kör jag en till som kör av mig. Vad du? Jaha. Precis när det kom replace batteries. Eller reconnect controller. Asså. Det bästa är när man trycker back så att man är så nära gubben som möjligt. Så tittar man, aj. Så tittar man inte åt sidan utan det bara kommer som en överraskning. Ja. Yeah. Ah! Det är dumt. Kom hit. I'm speechless. Look at that. Ruffle, man, fucking ruffle. Hur det igen? What? Hon är tjock som vägrar svara mig nu. Nja. Noppar mig nu. Var det nobben av henne? Jo. Christ! Oftast de här fula tjocka, de brukar vara oftast de som är kåtast. Vingen tog alltså. Uh-oh. Det var precis pappa klar med. Gud, vissa försöker i alla fall stanna, men vissa skiter i det och bara... Maler för. Och så tog du. Du som stannar inte ens fast den kör på mig. Nej! Oj! Vad var det hem? Ja, fuck. Fuck det. Det måste jag inte vara sjuk. Såg jag bara försvinna. Försvinna i bilen. Först fick jag en sån jag bara gjorde en sån jävla helvolt. Sen så kommer han och kör rakt av mig. Innan jag hinner landa. Cool. Och sådana blodsplattor här med det. Du. What? Ska jag på dig?
Nu slår jag på ditt kadaver. Ja! Det är så helt buggat ut på min skärm. Ja, på min skärm så hoppade upp på hans huvud och gled med honom. Så måste jag köra vidare och skiter i allt. Vad klar du gör. Ja, klart. Så vi gör. Nej, du. Run away! What's that? Yes, sir, man. Så jag står på tåget nu. Ja. Nej, jag har en bil. Ambulansbil. Skulle ha funkat hans motorcykel. Kolla vad han har gjort. Jag stannar inte för Mattias. Du glömde ta på dig bältet. Ja, så sköt av. Så jävla macho. Ja. Det är allting med min pistol. Bre mackan och... Slå din pilkod med en eller och sånt. Öppna ölen och sånt. Släcka lampan och sånt. Ja. Jag rakar mig till.